Vi har testat en mekanisk fällkil. Det är det tyska företaget Basting som har en fällkil som heter Walfix. En mekanisk fällkil, den funkar ju så att du skruvar på en gängstång och då expanderar den inre plastkilen, och de här metalldelarna på utsidan sitter ju kvar i fällskäret. På så vis så är det ju precis som att slå in en kil. Det är bara att du skruvar in den här kilen, och du skruvar in den med en mutterknackare. Den här har vi fått låna med från Basting. Den säljs om du vill som ett kit. Att du köper den här med diverse fästen. Och du får med den här, 2 batterier, en laddare och en hållare för huggarvältet. För det är alltså så den fungerar. Du skruvar in kilen med den här, och det behövs en rejäl mutterknackare. För det är tungt att skruva in kilar. Jag kommer att se här i videon. Men kort och gott så är det ju som så här. Och sen så bara trycker man, så expanderar ju kilen inåt. Basting har 2 såna här kilar. Det här är den minsta. Den passar troligtvis oss i Norden väldigt bra. Den har en lyftkraft på 15 ton. Och det har vi testat på rejäla träd. Och vi hittade faktiskt ett träd där den gick bet. Men då ska vi säga samtidigt att allt gick bet på det trädet förutom ordinär vinsch. Så det trädet vinschar vi ner.
utmaning här, Henrik. Ja, det är utmaning. Okej, det här är det viktiga. Det här är inte en ersättare till plastkilen. För du har vissa säkerhetsmoment som du inte får tumma på när du är ute och fäller träd. Så du kan inte bara använda enkom den här. Utan du behöver dina plastkilar som säkerhet. Det ser du här i videon. Hur Henrik använder plastkilar som en säkerhet. Och dessutom om det är riktigt lutande träd så behövs plastkilarna för att ta omtag. Att trädet ställer sig på plastkilarna för att kunna ta omtag med den här. Så det är väldigt viktigt att säga. Vi säger som sagt att vi ser den här som den 4:e kilen. Och primärt varför man ska köpa en sån här kil, det har faktiskt med arbetsmiljön att göra. Det är dit vi kommer. Arbetsmiljön och i viss mån effektiviteten. För det här är ingen produkt som du ska använda för vanliga träd. Eller om du fäller i vindriktningen. Vem behöver en sån här då? Det är de svåra träden. De träden som lutar bakåt men måste ditåt. Då kommer den här till sin rätt och då gör den det riktigt, riktigt bra. Anledningen till det är att man slipper slå. Och det var någonting som verkligen en ögonöppnare för oss. Vad otroligt mycket man slår kil på träd som lutar fel. Så där har du arbetsmiljön i den här. Och även effektiviteten. Något man måste tänka på om man köper en sån här kil, det är hur man använder den. Det är inte som en vanlig plastkil. För det första så måste man få in kilen i fällskäret och det räcker inte alltid med att bara trycka in den. Så till att börja med så har Henrik gjort så när han har testat att han tog för vana att göra ett extra ursnitt i fällskäret där den här ska sitta. Då får man in den så de här prickarna försvinner. Och de här prickarna, det är ju de som gör att de här stålskenorna sitter kvar i stubbe och i stam. Så den plastkilen kan expandera inåt. Det är väldigt viktigt. Det man ska tänka på när man gör det är att man gör de här extra urtagen för kilen ganska så långt in. För som du ser här så har plasten börjat gått av här. Och det har att göra med att några gånger så skar vi in för grunt. Och det som händer då det är ju att du får in kilen men sen så går ju den upp på liksom klacken på där det inte är urtaget. Och när man börjar trycka så spricker det. Då går ju den åt fel håll liksom. Så det är någonting som man bör ta med sig. Nummer 2 det är ju att man ska inte slå in den på ett konventionellt sätt. Och man ska inte slå direkt på den här. För då blir det inte bra. Man kan jobba med att slå på metallen här, lite försiktigt. Alternativet är ju att ta loss hylsan på mutterknacken. Sätta på den där på och slå där på. Försiktigt, inte hårt.
grabbarna. Ja, ja, ja.